Och då inleder åklagaren förhöret. Varsågod. Tack. Timon, kan du börja med att berätta om din användning av Encrochatten Play Ninja? Jag har skrivit från Play Ninja vid ett tillfälle, kort tillfälle. När var det då? Det var den 28 april. Och vad gäller den konversationen? Det var Legendary Egg och... Ja, det var med den användaren. Berätta hur det kom sig att du brukade Play Ninja vid tillfället. Jag var med några vänner hemma hos en annan vän. Om jag minns rätt, vi spelade tv-spel. Sen en vän sa till mig, eller jag tror han fick ett samtal. Och efter det så gav han mig telefonen och sa att det meddelande till mig. Mm. Att Legendary X kommer skriva till mig. Och vad skrev ni om? Han skrev om det här med skoten. Stämmer det att det är din skoter som togs i beslag? Min skoter har tagits i beslag, ja. Du, i den konversationen när polisen har tagit din skoter, ja. Då skrivs det att SIS skoter, om SIS skoter. Det stämmer. Är det du som är SIS? Där när de pratar där, det är mig de menar. Mm. Varför kallar de mig SIS? Det är ett gammalt smeknamn. Varför? Varför? Det är ett gammalt smeknamn som jag använt mig av förut. Eller finns det någon annan anledning? Nej, det började egentligen med 2019. Jag gjorde ett Facebook-konto. I huvudsak för att kunna synka med mina mobilspel. Och då använde jag mig av smeknamnet Zizo. Det är efter en fotbollsspelare. Mm. Och då det hände att folk kallade mig för Zizo. Eller Zizo. Men eftersom en ganska bra vän till mig var på mig och tjatade på att jag härmat han och det, han använt sig av det längre än mig och henne var så upphörde jag använda mig av det. Mm. Så du kallade dig sedan 2019 för Si och Sisu, är det korrekt? Under 2019 en period jag kallade mig för Sisu och ibland det blev Si. Ja, okej. För det är ju så som andra personer har just Play Ninja inlagda i sina kontaktböcker. Jag vet. Sisu, det är ett vanligt smeknamn. Jag vet ingen annan förutom du. Vet du någon annan förutom du som kallas det? Ja. Vem då? Nej, jag vill nämna min namn. Varför inte det? Därför. Mm. Är det här det enda tillfället du har brukat Play Ninja? Ja. Ja. Vid flera andra tillfällen så framgår det i chatten att det är Sis som använder Encron. Jag har kollat chatten. Mm. Då förstår jag det som att du menar att det är någon annan man talar om då? De syftar på den som handlar med kokain. Ja, men du, då undrar jag, när Legendary Egg använder Z om dig i samband med skotan, hur ska man förstå vilken Z det är man pratar om? Beroende på vad man pratar om. Mm. De som skriver här vet att jag inte handlar med kokain och att jag inte är med i något patrullgäng och att jag inte betalar någon avgift för att vara med i något nätverk. Mm. Så den här andra Z då? Som du menar, kallas den också Sisu, precis som du? Ja, det är Sisu, men det är ibland man förkortar det till Z. Okej. Okay. Du, det är ju inte bara när din skoter är tagen i beslag som du kallar Si, utan det är också när du grips och släpps. Ja, men det är om samma sak. Ni är helt enkelt två personer som har samma smeknamn i samma gäng. Är det det som är invändningen? Jag är inte med i något gäng. Nej, men i samma kompiskrets då? Jag vet inte vilken kompiskrets. Jag bor i Vårby. Det är där jag träffar på folk. Ja, men du har av personer som är åtalade i ärendet så känner du väl några av dem? Du behöver inte nämna några namn, men där är inte främmande personer för dig. Vissa av dem som vet det med i chatten vet tydligen att det kallas för sig. Ja, men av dem som är åtalade, ja. Är någon av dem bekanta till dig? Nej, jag vill svara på. Varför kan du inte svara på det? Om du inte säger några namn så kan du väl svara på det? Jag vill inte. Nej, okej. Okay. Det är ju en sak som jag väldigt lätt kan företa bevisning kring. Så att du skulle ju kunna svara på det här. Ja, men jag vill inte svara på det. Nej. Okej. Okay. Så när du grips och släpps, då skriver man om Si. Ja. Är det dig man skriver om då eller är det någon annan menar du? Jag vet inte. Nej. Mm. Och
Och Zäta då? Vem är Zäta? Vad menar du? Kallar du dig eller kallades du Zäta ibland också? Det blir samma. Vad sa du? Kallas du för Zäta ibland? Ja, yes, det blir som en, det är som en förkortning till Z och Zäta. Z och Zäta är typ samma sak. Men du kallas du för Zäta ibland? Nej, inte kallas, men man kan alltså Z kallas. Ja. Men när man skriver Zäta, det kan läsas som Z. Ja, förstår. Ja, men Zäta finns ju i din mobiltömning till exempel. Ja. Så jag gissar att du då kallar dig Zäta ibland också, eller? Nej, det syftar på Z. Ja. Så Zäta, Z och Zizo, de tre grejerna, är det smeknamn som du i och för sig kallas? Eller kallar dig? Z och Zizo, ja. Ja, och Zäta också. Zäta, som jag sa, det är inget jag kallas, det är som man skriver, det, för det uttalas Z. Ja, men skriver du Zäta om dig själv ibland? Nej, det var bara WhatsApp-grejen. Okej, men om vi tittar här då på sidan 25 i presentationen, då har vi din mobiltömning. Där finns ju ett användarnamn inlagt Zäta. Ja, exakt, det är WhatsApp. Mm. Har du angett dig själv som Zäta när det gäller WhatsApp-kontot? Jag minns inte. Det verkar som det. Det verkar som det, ja. Mm. Okej, för då ser vi här nämligen på sidan 30 i presentationen. Där anger Plin Ninja får frågan vem och anger då Zäta. Ja. Och så diskuterar man först cannabis och sen kokain. Och sen på sidan 34 så bekräftas det att det är Si som har fått 100 gram. Ja. Ja. Där är brukaren av Plin Ninja har legitimerat sig som Zäta och sen är det Si som har fått. Är det... Hon har legitimerat sig dagen innan som Zäta. Ja. Men inte samma dag som det beställs. Men det är inte jag. Är det du vid något av dessa tillfällen? Nej, det är ett tillfälle jag har skrivit från Plin Ninja. Mm. Och jag har aldrig använt mig av Zäta, Z eller Zizo i, alltså encrochet. Nej. Och du sa att du började kalla dig det 2019. Ja, om jag minns rätt. Det var då jag gjorde det här Facebook-kontot. Mm. Hur såg du ut 2020 då på våren? Vad kallade du dig då? Inget speciellt. Nej. Alex. Vet du varför polisen tror att du heter Si eller kallas Si? De måste ha hört någon gång att folk har kallat mig för det. Ja, har det varit många som har kallat dig det då eftersom polisen har lyckats snappa upp det? Ja, jag träffar polisen ganska ofta så det är inte... Det måste inte vara många som kallar det. Ja, men eftersom polisen tror att du kallas det så måste de ju ha hört det på något sätt. Ja, det är det jag sa. De måste ha hört det någon gång av någon. Mm. Den här klockan som beslagtogs hemma hos dig, en Rolex-klocka. Ja. Var har du fått den ifrån? Jag vill inte säga från vem. Varför inte det? Det är förtroende grej. Mm. Har du fått den eller har du köpt klockan? Jag har fått den. Jag har inte råd med... Mm. Du har fått den? Ja. Mm. Och den som har gett dig den här klockan, hur har den personen skaffat den då? Jag har inte frågat. Nej. Men som jag förstått det är fler. Det är inte en som har... Alltså betalat för den. Det är flera personer som har gått ihop och gett en Rolex-klocka. Är det dina vänner? Jag vill inte svara på vem det är. Nej. Har du någon inkomst? Nej, inte bortsett från utdelningen från bolaget, nej. Nej. Och den var inte på så mycket, eller hur? Nej, det är inte så mycket. Nej. De senaste 5 åren har du inte haft någon inkomst, är det korrekt? Det stämmer. Mm. Varför sörjer du dig på då? Föräldrar. Mm. Hur gammal är du? Jag är 21. Bor du hemma? Ja. Studerar du? Nej, inte nu under corona, men jag studerade innan det blev restriktioner. Vad studerade du då? Det var el i medborgarplatsen på Komvux. Jag höll på att fixa lite kurser. Mm. Okej. Och du vill inte säga någonting om var den här klockan kommer ifrån? Nej. Okej, då har jag inga fler frågor, tack. Mm. Advokat Olsson Lilja, frågor? Inga frågor. Jo, förlåt, jag missade det. Jo. Morot påstår ju din försvarare är någon annan person, om jag förstår det rätt. Ja. Ja, jag känner ingen som heter Morot, jag gissar att det är ett smeknamn. Mm. Är det någonting du kallas? Nej. Nej, vet du vem som kallas Morot? Nej. Vet du om Morot kallas Si? Jag vet inte vem Morot är, så jag kan inte svara om man kallas för Si. Okej. För när Morot har sagt, skrivit någonting om att han har Plin Ninja, så bekräftas det sen att överlåtelse har skett till Si.
nämligen. Det kan man se på sidan 68 i presentationen. Menar du det av mikroklocket du skrivit? På sidan 68 i presentationen så framgår det att Si har fått någonting lämnat till sig, kokain. Och men vem skriver du? Jag kan ta fram den här. Jag ska se. Michael Crocodile skriver att 100 gram till Si, och då har Michael Crocodile precis levererat kokain. Ja, men... ja, och då skriver han till Si. Ja, men det står ju också på chatten att Morot skickar någon annan. Och det, Morot har inte heller skrivit till mikrokrokodil att det är han som skriver. Det är därför jag antar att han har antagit att det är en Si. Är det Si som har mottagit då? Som har varit på plats och tagit emot det? Jo, jag vet inte. Nej, inga fler frågor, tack. Någon annan som vill ställa frågor? Nej. Och då är förhöret slut. Förhandlingen kommer att sluta.